Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens kortfilm är The Dog Who Loved Music. Filmen i korthet. Ja, en hund som bor på en fabrik där hans ägare har tillverkat någon slags fiolliknande instrument som kan användas som ett massförstörelsevapen. Den här mannen reser runt världen och visar upp och säljer vapen. Ja, precis. Han lär ju upp dem att använda de här vapnen mot motsatta sidor. Och så att deras länder bara blir ödemarker. Han kallar sina vapen för fredsbevarande maskiner eller något sånt där. Så att, ja, det är ganska tydlig satir om man säger så. Mm-hmm. Säkerhetsmaskiner. Ja, Pax Security Machines. Ja, exakt. Just med den här filmen så är den ju intressant hur den är uppbyggd med tanke på att den känns ju som att den är mer handritad. Lite Linus på linjen känsla. Ja. När jag såg hunden fick jag lite Alfons Åberg-aktig. Ja. Väldigt fransk film. Ja. Också väldigt bizarr. Väldigt bizarr. Man undrar ju vad de gick på när de gjorde den här filmen. Sniglar. Ja, filmen är från 1973 så att man kan ju förstå vilket politiskt sammanhang som den har skapats. Just det. Ja, men jag tycker det är också intressant hur de har lyckats. Ja, det är ju tecknad film så man kan ju bända på verkligheten så att men det är intressant hur ett instrument liksom blir till ett vapen som gör så att det kan mer eller mindre spränga vad som helst. Till och med hela fabriken. Ja, den här ägaren till hunden då som går ut till 2 länder. Lite Nord- och Sydkorea fast kanske är lite väst och öst. Tyskland. Vem vet? Det är lite hittepåvärld när man ser världskartan. Men att han säljer åt båda sidorna och vet vad konsekvenserna blir. Ja. Han verkar vara väldigt stolt över sig själv och över det han har skapat. Mm. Lite arrogans med hur kraftfullt hans instrumentör. Och det är roligt liksom, av hela fabriken som är full med missiler och bomber och allt möjligt och skjutvapen så är det en violin som är det farligaste han har gjort. Liksom hans magnum opus. Det är väldigt komiskt måste jag säga. Jag gillar ju också typ de här olika länderna liksom, istället för att ha liksom vanliga flaggor så är det liksom olika typer av djur. Om det är typ ett lejon eller typ en katt. En huskatt liksom. Ja. Och så motsvarigheten typ en hund eller någonting. Hund mot katt. Ja. Jag funderar på vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda övriga tankar. Ja, det har jag inte sett hela. Jag missade ju för jag var tvungen att ta ett telefonsamtal. Men ni vet väl bättre. Ja, men det slutade ju mer eller mindre på att ja, den här hunden började ju ta över instrumentet och liksom hade börjat missbrukat mer eller mer. Och visade ju sig att hela personalen liksom var ju liksom död när han kom tillbaka. Så att, hunden vägrade ju ge tillbaka violinen. Eftersom att hunden tyckte att han var så ful. Och så han kanske tänkte att men kanske jag är bra på musik istället. Så fastnade han ju för den där violinen. Och han ville inte ge tillbaka den. För att förtydliga, ägaren sa, ja men sitt fint så får du en sockerbit. Och då sa hunden väldigt distrott att hur ska jag sitta fint? Jag är ju så ful och det är du med för resten. Så vill han ju spela instrumentet istället för det kanske han var bättre på. Ja. Tack för att du förtydligade. För all det. Ja, det var faktiskt ganska roligt.
både den här och Ratcatcher, filmen som vi kollar på. Väldigt komiska men också väldigt mörk. Oj. Och så lite kommentar på sociala omständigheterna. Just i den här filmen i varje fall. Både på när den skapades och generellt hur världsbilden såg ut just då. Ja. Och så lite komiskt att just instrument, om vi ska säga musik i det här fallet, kan ha större effekt än vad massförstörelsevapen kan ha. Var lite intressant insättning. Jag tänkte just det också, liksom symboliken i att här har vi en man som har skapat ett fruktansvärt vapen, men han ser det som någonting vackert. Mm. Han är en konstnär, han är ett geni. Mm. Men han har egentligen bara skapat ett vapen. Liksom det är en intressant vinkel där. Jag tycker de var underhållande. Bizarr men underhållande. Mm. Ja, men jag instämmer. Jag rekommenderar starkt att se den. Nej, men jag får önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då.